Mitt livs största utmaning. Ni som har sett mina tidigare videos har hört mig säga det förr. Och vet att jag har pratat om det tidigare. Och jag vet faktiskt inte varför. Jag tror inte vi ska gräva i det just nu i alla fall. Varför jag fortsätter att utmana mig själv på värsta tänkbara sätt. Jag fick en idé. Klockan 10 på kvällen den 27 december 2012 snörade jag på mig löparskorna för första gången på 16 år. Klarade knappt 2 kilometer. Distanserna efter det är bara ett kvitto på att utvecklingen har gått åt rätt håll. Men den verkligt stora behållningen är äventyren och naturupplevelserna. Utan överdrift gör det hälsan och livet ännu mer värt att leva. Ännu så länge bara en grov idé, men den går att förbättra. Lite mindre grov idé. Låt mig förklara lite grann vad det är. En gång i tiden så kämpade jag verkligen för att klara av att springa 5 kilometer, så småningom 10, sedan 10 i terräng och här om året 21 kilometer, det vill säga en halvmara i fjällen. Och förra året 42 kilometer, vilket är en full fjällmaraton. Här har jag planerat att göra en grej till. Och eftersom en permanent tatuering verkligen kommer sitta där så måste man vara helt säker på både innehåll och utformning innan man går vidare. Och jag har annat att göra. 106 gram. Nej, det är inget hokus pokus. Det handlar om vanlig gröt. Jag hade tänkt att prova den här imorgon. Se hur den smakar och se om den ger någon näring att tala om. Det här är också torrmat. Pasta bolognese. Det får också bli en provsmakning på den. För att se om det kan funka att ta med sig upp till riksgränsen. Andra grejer som jag väger är solglasögon. Men också såklart lite större grejer som måste med. Själva ryggsäcken, vattenblåsan som ska hålla alltihopa under det här äventyret. En liten mini-handduk, Pompid-plåster, mini-kryddburk för att spetsa till maten lite grann. Diverse påsar för att hålla olika saker och ens inte plockat fram allt. Det kanske viktigaste är väl sovsäcken så att den är i ordning. Och det handlar inte bara om att jaga antalet gram för att få ner det så lite som möjligt och vara nördig på det sättet. Det är också lite terapi för att tänka sig in i situationen. Vilken utrustning, vad ska jag ha med? Har jag koll på läget? För annars så sticker lätt nerverna iväg.
Just när det gäller prylar så tror jag att jag behöver några dagar till på mig att samla på mig idéer och erfarenheter, framförallt från löpare som har gjort det här äventyret tidigare. Jag behöver också gå in i affären och känna och klämma lite grann på grejer som jag tror att jag vill ha med mig. Och det kommer bli likt förra året om du var med då, en liten miniserie här på YouTube där du kan följa med förberedelserna och tänket kring den stora tävlingen, den stora utmaningen, och förstås hänga med på loppet, 2-dagarsloppet, orientering längst upp i Treriksröset tillsammans med min kompis Conny. Så tryck på gilla-knappen, tryck på prenumerera och kommentera gärna med glada tillrop om du vill. Så hjälper det till ganska mycket, jag lovar. Ha det bra, så ses vi.